Ja, jag står här uppe på Lustig Knopp i Falun med vår senaste VM-ambassadör för VM 2015. Vem är du? Berätta lite om dig själv. Ja, Emma Wikén, 24 år, kommer från Åsarna. Har pluggat på gymnasiet i Svenstavik i 3 år. Sen flyttade jag till Östersund, så jag har bott där i 3 år och nu... I fjol höst så flyttade jag till Falun och nu har jag bott här i 1 år och jag tränar på heltid. Hur ser en dag ut för dig just nu? Ja, det börjar rätt tidigt med frukost och sen går jag ut och tränar och sen blir det lunch och vila och så blir det nästa träningspass och sen när man kommer hem så får man laga middag och sen slappar jag ganska mycket på kvällen och sen är det bara att gå och lägga sig. 7 dagar i veckan? Nej, inte riktigt. Mellan 5 och 6 dagar kommer jag att träna. Dina meriter då? Du har en 11:e plats i världscupen som bäst och sen har du ett SM-guld här i Falun år 2013. När fick du ditt internationella genombrott, känner du själv? Det var i fjol. Det blev första säsongen för mig som jag fick åka världscupen hela säsongen. Annars har jag åkt några tävlingar tidigare år, men förra säsongen fick jag åka hela tiden. Och så hade du andra sträckan i stafett silvret. Och då när Charlotte hade gått i mål, hur kändes då i hela kroppen? Och när vi stod där på blomsterceremonin så rann tårarna och jag blev bara ännu gladare och insåg vad det var som hade hänt. Så det var helt Det tar en stund innan man har tagit in det ordentligt, va? Jag tror det. När man får lite distans till det så känner man att oj, det här, det hände på riktigt. Men det har hänt, nu blickar vi framåt. Det är OS i Sochi, har du någon målsättning? Ett silver igen i stafett kanske? Ja, och individuellt? Inte. Ja, för det första så vill jag ju ta mig till OS. Det är inte det enklaste det heller. Det är många bra tjejer här och det känns inte helt givet. Men självklart det är en målsättning som jag har. Och om du kommer dit? Så hoppas jag på att göra, det är väl klart man vill ju alltid göra sina bästa lopp när det är mästerskap. Och jag hoppas väl att jag ska kunna upprepa något av resultatet jag gjorde förra säsongen, då kommer jag vara jättenöjd. Och vi sen blickar fram ytterligare, det är till VM i Falun 2015. Om du då får vara i svenska landslagets tröja och åka här och en medalj i Falun, det skulle vara något alldeles fantastiskt, eller hur? Ja, det skulle det verkligen vara. Jag tror att det är svårt att säga nu hur det skulle kännas och hur det skulle vara, men jag kan tänka mig att det kommer vara sån stämning här och det... Ni kör ju mental träning också, va? Memorerar du det redan att du får ha en medalj i Falun? Nej, jag har inte blickat så långt fram än. Det har jag inte. Du är lite i Sochi än så länge. Bra. Och då hade vi pratat om Falun. Det sa du tidigare att du har flyttat till Falun och du tränar i Falun. Varför valde du Falun? Dels för att min pojkvän bodde här. Och jag kände att det var väldigt många av mina kompisar i samma ålder. Och de som jag tränar med som flyttade hit och bodde här. Så det kändes ganska naturligt att det var hit jag skulle flytta. Vad tycker du om träningsmöjligheterna i Falun? Jag tycker de är väldigt bra. Vad tränar du mest någonstans på Lugnet eller har du även andra platser du åker till? Löpningen blir mest på Lugnet och skidåkningen också. Och sen rullskidor finns ju väldigt många olika cykelvägar och turer som man kan göra. Det tycker jag är väldigt bra. Men du använder också cykel och du springer och du åker rullskidor. Och du även styrketräning kanske ingår i ditt koncept i träningen? Det är det man gör på sommaren. Och nu är du också VM-ambassadör. Hur känns det? Jo, det känns jättebra. Det förstår vi. Välkommen till gänget, Emma. Tack så mycket.